ser inte vad det står. Byt match. Jag håller. Fan. 1-1 i matchen. Melke Nilsson kvitterar. Hur känns det att hon efter en förlust 0-3 mot Rickard Götström? Tungt alltså, jag får inga pengar av sponsorerna. Det är tungt, du vet hur det känns. Det. Hur går det då? Det går till helvete. Jag ska avvandra mig för den här singeln. Tack så mycket. Hej Diego. Hej. Hur gick det i här klass 2 då? Ja, jag förlorat 2 matcher. Mot vem? Mot Rickard Götström, 3-0-set. Och Fred Stark, 3-0-set. Sen vann jag väl Antonius. Antonis. Antonis Johansson. Hemhoppet för Lund då, menar du? Alltså. Men vad kändes spelet bra idag då? Alltså, det kändes inte så bra de 2 första matcherna, men sen så började jag komma igång och spela. Komma igång, sen fick du lite piff och började piffa lite. Det är gött, men vad är nästa... Det här är för övrigt sista tävlingen Diego får spela i Lund. Nästa tävling är rekord, va? Mm. Hur känns det? Jag ska inte vara med alltså. Ska du inte vara med? Nej. Nästa innan det då? Alltså, det finns ingen annan tävling. Finns det ingen annan? Topp 12? Jo, topp 12. Är du taggad inför det? Ja. Blir många bra matcher? Ja. Okej, tack för intervju. Tack. Varför ska du vara med? Hej Antonis. Hur gick det idag? Nej, det gick bra. Jag tog 4 set. Vem förlorade du mot och vilka vann du mot? Jag vann mot Inga och så förlorade jag mot Diego bland annat. Och vilka mer mötte du? Jag mötte Stark, förlorade. Och så mötte jag, vad heter han annan? Rickard Göte någonting. Götström? Ja, Götesen. Ja, men vad tycker du annars om spelet? Så jag såg att du satt på ett kortnabb. Jag ska inte fortsätta med kortnabb. Aldrig mer? Nej, fan, jag ska köra vanliga plattor och ska... Ja, ni får påminna mig att jag inte får byta till något nabb. Du, Samuel, det får vara din uppgift. Tjena, gummi. Varje gång du ser mig med ett nabbgummi så bara rycker av det sen. Nästa tävling eller serie? Jag har faktiskt inget lag. Senior SM. Serie va? Division 3? Nej, jag blir nog uppflyttad till 4. Uppflyttad till 4? Ja, men tack så mycket att vi fick intervjua dig. Det är lugnt. Hallå, hej Emad Velati. Hur har det gått idag? Vilka klasser har du spelat? Ja, jag har spelat, vad är det? Här är singel 2 och singel 1. Hur gick det? Poolresultaten får vi höra först. Kvartsfinal i här 2 och ja, kom 2 i här 1. Okej, vem har du i poolen? I vilken klass? Båda. Ja, i klass 2 hade jag Anton Andersson. Vad blev det? Det blev 3-1, så han blev riktigt stek där. Okay. Jag fick smaka av mig. Okej, okay, vi fattar det. Mina nätrullar. Och sen, men vad kändes bra med spelet då? Ja, jag satte ju, slaget satte ju rätt bra. Vad kan du förbättra till nästa tävling? Ja, min backen. Jag är svag där. Jag måste förbättra min backen. Något mer? Nej, det är lugnt. Bäst på allt eller? Nej. Ja, tack så mycket att vi fick intervjua dig. Tackar. Emil Olsson, Skurup BK. Hur har det gått idag? Lundaspelen. Ja, helt okej. Okay. Jag vann klass 1. Slog en Malvelajat i finalen. Men det var ju en skräll precis. Men... Och sen la jag mot Fredrik Stark i klass 2. SD eller? Ja, han... Jag vann mot han. Osa. SD... Men det var jag blev sjukt tiltad när jag la där sen, ja. Men sen tog du igen det i här klass 1. Ja, så jag skulle hemma i finalen. Ja, men han spelar faktiskt bra. Jag blir imponerad. Jag fattar inte när vem var det? Eller fortsätter du?
Alltså, när du intervjuade Mats så sa han att han hade dålig backhand. Det enda han vann på var hans backhand. Okej, okay, men vem var den bästa du slog då? Alltså, jag har inte slagit någon gång. Jag är liksom högst rankad här, jag är först. Så, nej, men den bästa är väl... Den bästa är väl Marcus Jansell. Ja, ja, men... Eller... Eller... Ja, Fredrik Stark. Men vad kan du förbättra till nästa gång? Alltså, jag behöver förbättra pirren. Vad? Du vet inte, pirren när man kommer långt från bak så ska man fram och så ska man pirra. Pirra? Ja, pirra. Ja, annars är det väl... Spela seriöst. Och... Spela seriöst mot de här, vi har tappat två set matcher. Okej, nästa tävling. Nästa tävling är rekordspel. Lycka till, kör hårt. Tack för att vi fick intervjua dig. Tack så mycket.